blanda extra här några gånger. Indien. Sure. Tackar. Alltså det här är ju så svårt så att det är löjligt. Fransk, indiskt liksom. Alla vet ju, alla där hemma, ni vet ju, vi älskar ju det fransk-indiska köket. Jag går alltid ner till min fransk-indier på onsdagar och käkar. Det är ju supergott. Nej. Det kommer inte. Det här kommer bli kaos. Vi vill att ni lagar en fransk rätt med tydliga influenser från det andra landet som ni nu har blivit tilldelade. Lotta, vilket land fick du? Ja, jag är lite osäker på flaggan här, så det ska bli spännande. Det är Iran. Iran? Vad Fabian äter man i Iran? Och det som ligger i korgen där och det vi syftar på är alltså det persiska köket. Emma, vilket land fick du? Det är oklart. Jag tror att det är en lama på min flagga. Peru. Hur känns det? Det känns lite förvirrande, men spännande. Skafferiet, det har vi följt upp med flera franska specialiteter. Så nu gäller det för er att komplettera upp med vad ni behöver. Jag har 14 kockar. Tiden ni får på er, 75 minuter. Det börjar nu.